så säger jag, nej men snälla mamma, nu var det Mark Redo född 64 och andra världskriget ju slut 40. Då tittar mamma på oss och sa, idiot! Vad vet du om det? Du var inte där! Och det hade hon ju rätt till. Och nu blir jag faktiskt ledsen. Så när mamma dog efter 14 års demens, så sa man till oss att nu ska ni äntligen få minnas er mamma som hon var, som hon egentligen var. Och det egentligen var ju innan sjukdomen. Och det är inte så att jag skulle inte önska demensen. Det är klart att jag kan önska, det var oerhört smärtsamt. Men efter 14 år med dement kvinna så kan jag inte önska att de där 14 åren inte hade varit heller. De hade, det var smärtsamt, men det var också den här, alltså, mamma, kan jag fortsätta? Det är så märkligt, vi är så vana vid såret, då kan lyssna vi utan att det är jättemycket, men så fort vi kom in i tystnad, du säger, men mamma var en av de här stinkande, illa luktade tanterna. Hon hade gick omkring en alldeles för stor begravningsklänning från sin gamla mormor. Så hon hade fäst några säkerhetsnålar och allt var fransat. Hon duschade inte på ett halvår. Hon hade barfota fötter nedstoppade på spruckna gymnastikskor. Hon var en av dem, de kunde ringa för restaurang och säga, vi sitter en stinkande, illa luktade kärring här som inte kan betala för sig. Hon påstår att hon är din mamma. Det kan hon inte vara. Och jag åker dit och betalar ut henne, men lägger också samtidigt. Jag är så rasande. Ändå få gånger i mitt liv har varit rasande var de gånger. För att de inte ser att den här, det de tycker är en stinkande, illaluktande tant är en älskad, älskad, älskad varelse. Och det är fortfarande så när jag ser de här galna tanterna på stan. För då ser man ibland. Och då tänker jag alltid, där går mamma. Och det är rätt bra. Så du skulle få minnas mamma som hon var innan demensen. Och det är gott och väl, på minnesstunden då efter mamma. Då var det några som gick fram och berättade om hur mamma var som barn. Och någon syskon och några andra berättade om hur hon var som kollega. Och nu ytterligare någonting om hennes yrkeskarriär. Men sen till slut reste jag mig upp och sa, ja, jag ska be och få tala om när mamma, och berätta när mamma ledde de allierade. Genom Alperna. Höggravid. Och hon där träffade en man som hon förde hit till Sverige. Och då reste sig Mark upp på minnesstunden och sa, onekligen. För att vi måste få äga vår berättelse. Vi måste få äga vår sanning. Ibland kan en verklighet vara så smärtsam att det krackelerar och uppstår en ny verklighet som vi kan leva med och stå ut med. Och den här boken till minne av en villkorslös kärlek är just sånt försvarstal till rätten att berätta. Och är det vad ni som har sagt att säga, vad den här boken spritter av är det faktiskt berättarglädje. Den är oerhört rolig, oerhört smärtsam. Och den här gången har jag inte ens brytt mig om det är fin litteratur eller inte, om man får göra så här lite, utan den bara vräker på i någon form av lustfyllt berättande och med gråten i halsen, och som ett trots och ett motstånd till liksom livets jävlighet, så berättar jag till minne av en villkorslös kärlek. Ska jag se om jag har pratat för länge? Hur länge fick jag hålla på? 14:50. 2 minuter. Jag har 2 minuter kvar. Det fick en bra tajmad jag är. Då tar vi en fråga då. Har någon en fråga? Fort ska det gå. Nej, men då ska jag avsluta istället berätta att vad förbundet till minnet, det är ju en bild på mig och mamma där, för Jonas Gräll finns också med som en självgod liten rackare i boken. Och det var nämligen så att när mamma, när jag föddes, höll mamma på att dö av brösten blindtarm. Hennes blindtarm brast och fick bukinflammation, men det var ingen som märkte, för den var så illa där att hon bara kunde dö i början av 60-talet. Och då la mammas mig på mammas bröst för att hon skulle få se mig en annan gång. Och jag tittade in i henne och hon tittade in i mig. Och hon tittade på mig och så sa hon efteråt att när jag såg den där lilla kraken
Så tänkte jag, den här kraken klarar sig inte utan mig. Och då bestämde hon sig för att leva vidare. Och restes upp från döden och fortsatte leva i 43 år. Tills hon slutligen dog på min födelsedag. Och jag satt bredvid henne och sa, mamma, jag är inte en liten krake mer. Nu kan du faktiskt gå. Och så när jag föddes så bildade jag och mamma ett förbund. Ett förbund av villkorslös kärlek. Ja. Och det förbundet kunde sedan aldrig bryta. Jag vet inte hur många här som är mammor. Jag vet inte hur många av er som upplever att när ni såg in ert barn första gången så just upprättade ni ett förbund av villkorslös kärlek. Och villkorslös kärlek är inte självklart något jättebra alltid. Det är både krävande och kvävande och kan vara hemskt, men den är villkorslös. Den är där vad som än händer. Och jag tror att om man någon gång upplevt den så kan man både drömma om villkorslös kärlek, längta efter villkorslös kärlek. Man kan också skriva en bok till minne av villkorslös kärlek. Tack för det.